Jag ska ange K och M till de här funktionerna. Och Det här är ju räta ekvation eller räta funktion. funktion. K-värdet är siffran före X och M-värdet är den konstanta siffran. Så Här så ser jag ett M-värde som är 10. Jag skriver M lika med 10. Men jag ser ju ingen X-term. Och Det är detsamma som att det står 0 stycken X. Så mitt K är lika med 0. Så där ute där och så skriver jag k är lika med noll. Så där. Så saknas k värdet här. Eller saknas den här termen kx så skriver jag k är lika med noll. Och saknas den här m termen så är det m är lika med noll.